Hur lite är försäljare spis? Jag är inte för att veta att är för. Ja, ska jag Men jag hade är för vinnare. Gud jag alltså kan ske för spel nu kan jag pengar. Koopa. Yoshi? Budget, ja, bättre budget. Familjebias. Jaha, vad nice. From this round on. Queer vad sen. Sorry, spoiler. Lever kvar till tunna stämmor. Fuck Simon. Stäcka sig så dig. Final stages. Come. Keep your eyes on Superstardom and good luck! Jag har tvärstjökners. Jag får missa bägen. Det är inte det vatten där. Han är carrier. Ja. Jag får hatta det. Jag har ju råd med en gameplan långt. Jag har pengar. Så spelar jag samman. Ja, tack sen. Det blir ju ett lag färdigt till Porsche. Jag har brukt det. Jag brukte. Jag var så klar att säga. Nej, börja då. 1000% avslatter, okej. Ett annat så är bara röjning inte vinna. är lite sjukt. Det kapping med mig så jag har väl teachat att blå, jag tyckte att lägga. Jag har faktiskt med att senast. Ja. Ganska gott. What did you get? Let's take a look. Oh, you are a loser. Du ska betala för att komma ut. Go to loser club with Toad. Oh, that's too bad, Stämma! You know I want to text me a star. Pyramid scheme, that everyone that this say. You're even a bigger loser than me, Koopa Troopa. Hänga nu! Fattar du? Oh my god. Jag hade sämre spel. Nej, tid. Jag kan se det helt tid. Jag släpper spela mer tid. Ja. Hade jag sin där funky spel. Jag tar så janky ju. Nej. Right? Jo, att det är nog så janky. Jump across the tops of the Tuesday Ring Towers. Depending on where you land, the towers to different direction. Jag hade inte ett bottenspel bara att det här. Det hoppa barely. Lända. Sneaky. Ja, man är så anxious alltså. Det är automatiskt. Nu. Tajmar när hoppar och kolla. Tilta. Ja, men förtunja och jag så period edge där så miss. Rikt. Eller att det är för att ställa. Det är massa vinter men att det kör in lösa system och change. Men det tvärstött nu. Drottningen. The queen. No, it is princess. God att flytta med kökten. Nu kan jag först ha stött nu faktiskt. Nej, jag får bitcha. Ett träd. Jag kommer skål Iber. Det var så gott, va? Oh my god. Ja, jag vet inte. Det var ett första tid. Här är det unga pengar här. Du bara brukar det för planter. Jag vet pengar. Look at me. Jag har på Patruccia-turer köpt två plantor. Jag har brukt 3 kronor på Patruccia-turer. Är det värst? Jag kör 5 kronor. Nej, jag har brukt av 5 tillsammans på plantor. Alltså, varför jag vinner alla kötterna i en annan spel? Spursmåltäck kötterna, just. Ja, jag laddar spursmåltäck. Jag hade typ bara för vinna. Jag är bara för mig kött, men det bara vinna bullshit. Alltså, där har jag prediktat att jag vinner, så jag får vinna, okej? Ja, fast predictions always. Queen Stå på Koopa Troopa. Ja, det är crazy cutter, ja. Nu ska du... Alla Ja, vad ska jag flytta? Jag fället alltid hårt. Ja, men hur jag akkurat alla preview var att gå in och lägga sig. Jag åkte det här en lite. God, det må kicka. Det är så gott. Jag ska tro det shit. Ja, Eller det. Oh my. This is so fine-tuned. Yeah. Oh my. Då har jag alla gjort upp.
aldrig flera. Man flera boja. Man ska vara också Jackie för hjälp. Jag kan säga då. Det var jätte. Jag har missat några. Alltså allt gränja vilken Yeah. winner. Oh yeah, Chefems. Jag hade man ska bara klara allt hem så. Mycket så gjort. Tjej och Ja, det finns pengar. Det där. Effekt Chefems. Jag fick 4-5. Jag fick 3 först. Hade hjörnet och nästa sista hjörnet Det står vinner. Historisk system upp. Well, check them landmines. Let's go. Kan man få sluta? Yeah, baby. Backup plan säkert. Levi släpper spela näst bäst. Ska jag vilja bli promoted till en Koopa Troopa när vi pojkorna själv. Här är det cool. Pojkor. Flower. Ja. Det är Markart. Livande eld. Ja, det är spel i natt nog som bara helt i takt. Jag har alltid varit horrible slåssspel. Varför är det? Alltså, jag ser när han inte ska hoppa mojor. Det är bara takten så just. Är det lägger bandet? Vi tar gå på allt så dags. Och när Det är spel smidigt. hade läggs det bara när han gör så där. Han lägger. Länge bara. Ja. Men hur ser det ut så där? Känns alltså kroppshållning. Alltså så står ju Så mycket pengar. Okej. Vad alltid ute i vad Jag vet inte. tutor rätt. Goddag. Jag ska köra lite. Så vi kör touch. Touch. Jag ska bara snå upp här. Nej, nu ska jag inte få pauser. Vad är en av dem ner? Ja. Oha. Fyra, Sen så fyra. är det där reje. Jag hade boa för att vara reje. Det är lika mycket att bild, det är random. Jag vet alltså det är samma whatever. Nå. Han bara. Vi tar en också clear winner i det här. Jag hoppas jag släpper på i nästa. Du kan väl inte kört när Jag har Star Trek ensam i Alltså, basen. nu får jag se sig. Du har varit tvärför. Jag får missa så köttna till Esbjörn. Beina Beina vi. Och lever för allt den röda nägar. Ja, typ. Ta torja kolla här och nu. Ja. Oh god. Jag tar väl passa. Åh, nej, det är en större chans. Chance time. Åh. Känns det? Men det är gav jag att jag äger mer än ur hästen och tror annat. Ja. Nej, det gör beplantet. Jag säger jag. Ah ja. Kanske för att lämna det rätt. Nej, du var det. Bara med ju bara tips i turn i 80. Så man måste prata om mode match. Ja. Du är så sitter du. Pasta för dig där kommer. Är du shit? Jag är så fredag. Det sägs för att han. Nej. God! Inte prata ur huvud. Okej, let's go. Jag får tappa det. Jag vet inte, jag tycker Ej, inte fuck, att jag jag var går nu. ut någon senast. Det står okej. Jag var Jag tycker inte. Okej, jag tar content med neckfriare. Nej, fuck. Come on. Jag tog inte. Nej, jag manglar. Pröva han också? Två. Ja, Min manglar så jag pekte. Jag vet inte så gay, hur så tjatar. ta i kickse så finner jag nu metod att göra det. Ja, men- Och så där är kickse där så finner jag att göra Tänk metod. jag kickar någon jag till dem och bröta det. Ta på att tåg ta långt. Okej, Esbjörn, stället säger om man ska kicksa dig så vinner man. Jag fick notcho. Eller inte. Nej! Det är landbil. Så toppen. Du kan inte tappa nästa runda. Tackle vi. Eller skjuta, jag vet, eller skjuta. Jag vill ha pengar. Ja, men det är så bra. Så kan det inte det kommer då. Nice work. Det kan jag passa. bonus. Akkurat, typ att alla kunna bitcha. Thanks bro. Nej, det är sista runt det. Ja, det var nog det ringaste. Det är det nu. Vad det är det. Var. Ja.
Och lite. Åh, god. Och sluta, 6. Ja. Jag borde inte göra det. Ja, Wow, yeah. Alltså jag kallar det att Walterberg så Jag ger business. Det är så ordrat visst. Det är så ordrat visst. Jag vill inte Du blir på Om det 6. kommer en vatten. Jag kan missa chansen att göra bitcha. Ja. Ja. God. Okej, Det är den jag må. jag ska köpa det. Jag ska bara få gå igen. ja, det vet jag. Kunna fixa. Jag lägger inte visa på. Är stolt jag. Är arbete för Alltså köknar. först. Ah, nej. Är arbete för köknar som vann. Levit. Är arbete för köknar. Jag är bara för tvinn och kött. Du säger du släcker dig, men att lite att lägga. Jag vet. Men låt mig bara börja. Nej. Jag ska ha en chans för att vinna, så jag bara trassar ner. Jag kan bara sticka på det smäller. Ja, jag har min tempo just fram. Säg vad ge bara upp. Ja, jag vet inte ska tempa igen. Jag var lite. Fatt jag vill åka till detta, men jag var... Nej. Fullständigt jag miste. Men det är helt att man är långt att eller. Så det är aldrig riktigt alls komma fram. Ja. Svart mot du gick vann. En sikta vant som är. Han du så skickla väl där timing. Ja, det är bestämt just vad det ska vara. Ja, att det bara... Aj, Okej. Skift oss vid... Sen är skift oss vid här. Espen, inte fucking... Oh shit. Gold star. Nice. Nice. Ja, Sim sa Nej, så. Sim mista. Ja, kvar miste. Nej. Känner du recap? Du missade. Det var inte video. Ja. Ge like. Ja. Kommentera. Subscribe. Ja. Åh! Men alltså kvar Levi fick Aj! Atta kunde inte vara större chans. Oh my god! Oddsen var också fly. What the hell was that? Men alltså Du tvattlar. Jag behöver Kanske på bilar. Det är sådär kopplat. Okej. jag tänkte jag var spelat till att Levi fick en riktigt pengar för Benjamin. Sure. God, missed. Train game. God. Först och främst pengar nu. Damn it. Ja, nu är det nästan till värsta tägen från det. Det är... Tänk kvar tappar när jag tänker. Jag tappar det. Tappar. Ja, kvar tappar. Levi, du är massa. Ja, Han är kämpfjärs. Queen så fucking tapping! Ja, man ser pengar nu. Levi, jag kan inte till subscriber. Det är coolt att... Säg vad har larmat nu! Ah! Yes! Okej. Ching! Okej, det var skriv i kommentarfältet vad det miste jag i bak i Hanne. Nice! Vad då var det officiella titeln till fans Levi? Jag hoppas du följer gott. Det är det som händer till Nej, det är sörsta här flicken runt där. Alltså, Len... Nej! Du kollar inte så här. God no. 6 Jag kunde haft mig där. Men du stjål från mig. Så jag har haft 100 hvis jag stjål fram. Nej. Och för sig med att varför jag inte har kört ut jag summa. Tutsch. Nej, får på inte ännu. Nå? Angel den. Ja, men det är min potten. Ja, ja. Nå, men så cat. Ja, inte en special level 2. Jag har alltid vann minigame med allt här. Ja, men tänk jag hade ju väl långt nog så liksom. Ja, men jag hade det garanterat. Hatta garanterat. Ja, ett äckligt. Kanske Asperage. Hopper balls. Hot, Hopper balls. Ge mig Andreas. Det var fuck. Nu är vi med pengar. Ja, men du vinner. Ja, du ska... Vänt emot en och just så kött och färd. Jag klarar inte fucking lätt. Du kan nästan halta och låta, men... Jag prövar. Jo. ja, det är gott. Det är nog för mig att tänka till mig. Okay, so it is safe. Wait, is safe? No one is safe. What? No!
Jag gjorde bara emot det där. Jag gör det men så ryckte jag här så liksom så här. Jag är klar. Tack för pengar där Jesper. Ja, du slås. Nej, det mesta det är bara tack där med så Oh my god, får jag inte veta vad jag har sett med det då? Skippa det för veta. Ja, pengar. Och jag tror Kurtusra. Lev. Jag fick minigames nu. Okej. Kan vi ska veta vad jag har sett med det då? Okej. Allt som då är. Okej. Coin star. Ja, Oh, what? Du har så laddat den pengar. Du kan ju få starta det. Ja. Men jag tror inte så. Men att få ja så det jag like. Du med pengar. Ja. Ta värst. Jag har pengar. Är det inte fair för att starta där? Nej, bara först tatt vi en plant och tvingar. Nej, vad så är det inte. Att det var allt planlagt tid, Evan! Att det var allt fucking planlagt. Jag spelar. Hade jag ett fisk när jag fann inte GameStar någonting. I am. Luckily det var på en podcast. Inte, det är vann ordentligt. Jag faktiskt för... Då vann vi att missbruka teleportblockar. Ja. Ja. Jag play missbrukter av teleportblockar. Du är den enda som inte fick rejan minusblock. Så det här Game Award för bäst pengar. Orättvist. Att det är rikt. Tid räddade så hårt att planta bomber till bojen och stjäla fram. Nej, vi tar tattoos som är riktigt så är det bumpram. Är det hashtag-bare? Ett alta. Är leie inte på att snuta? Det var som rude bad i atta ska bli ett när plan. Jag tyckte en arbetskollega whatever. Det är äta men. Det hände då arbetssammanbauser. Hur kostat vi över på Coinstar? Ja, fair det. I did it. Ett 20 kronor. Eller en 20. Ja. Kan inte man lägga några pengar. Alltså du körs redan pengar från honom. Vad är det inte nog till inne, va? Haha, det prediktar vad jag får vinna. Detailed result. Hej, tid. Number of mini-coins. Läck främst. Och som jag säger, Janne, hej, han inte kommer få bo i störst ändå. Så är det. Hej, tid. Minnas inte att det prediktar vad jag får vinna. Ja. Nej, han prediktar att det är 8 läste inte rätt. Och hur snäcks på take? Ja. Att det är Läckväst. Alltså att början var på Island spörsmål. ja, passar ja. Jag brukte hälften av spelande bara komma på över till här som en tjej för outcome. Så jag bara tryckt ett spörsmålstecknet. Nå, det är tack för det. Ja, tack för det, ja. Tack för det. Hitja, ge like, kommentera Donkey Kong Forever. Men det lever ju scumbag. Nej, tid är scumbag, så det är själva fram här. Minns till att skriva nya kommentarer någon för ett av bästa gamern. Och minns det dyrt lever. Till slås jag lever. Okej, gå upp. Gå upp.